Reinkarnation, udvikling og karma. Skal jeg begynde selv, om klokken ikke er... Ja, du må godt begynde faktisk. Nej, det er ordentligt. Nå. Er det okay at begynde, Bo? Den optager, og det ser sådan ud, hvis du vil se dig selv. Ja, ja. Først og fremmest så vil jeg se det, at jeg er jo ikke dansk, så jeg prøver at tale dansk så godt jeg nu kan. Og jeg håber, I kan forstå. Det blir ikke perfekt ord til, men det viktige er at I kan forstå det hele. Du skal tale højt. Jeg sidder et par stykker over 90. Ja, taler jeg ikke højt nok? Nej, nu taler du højt nok. Ja, okay. Temat er jo det med reinkarnation, udvikling og karma. Og min tanke er at snakke om disse tre ting. Altså, det er jo ikke kun Martinus som har talt om reinkarnation, udvikling og karma. Så man kan sammenligne med hvad andre siger, og hvor det forekommer på andre sted, og hvad som er den store, vigtige forskel mellem det som Martinus forklarer, og de andre lægger ind i begreben. Ja, så først kan vi jo kigge på denne her symbolen, og det er jo at Martinus betragter oss som kosmisk bevisstløse. Vi har ikke kosmisk bevissthet, og vi går klar over at det finnes noe som heter instinkt, følelse, tyngd. Det er jo et Martinus begrep, men altså man kjenner jo det i andre sammenheng. Man kjenner godt at vi har en kraft innen i oss. Og vi har følelse, vi har intelligens og en lille smule intuition. Men det med intuition, for eksempel, blander man tit sammen med instinkt og med følelse. Og så snakker man om de her tre energierne som om de var det samme. Men det er det jo ikke. Så det her spørsmålstegn symboliserer jo det at i virkeligheten så vil vi ikke, hvorfor vi lever, hvorfor vi eksisterer. Hvordan kan det være at vi har blivet født, og hva er meningen med livet, og så videre. Så det finnes jo noe sånne klassisk filosofisk spørsmål. Hvorfor kommer vi? Hvorhen går vi? Og hvilke er vi helt, det er noe lignende. Og vi ser også det som Martinus symboliserer med de forskjellige farver. Det skal jo symbolisere de forskjellige energiene, men vi har slett ikke forstand på hvordan de henger sammen. Og så ser vi at bevid det hele så finnes en evig kosmisk struktur, selv om vi er ubevisst om den kosmiske struktur. Og vi ser også den orange farve som viser at vi er inkarneret i en fysisk legeme. Og så selv om vi ikke er bevisst om det, så er vi evige vesene. Vi har en kosmisk struktur. Vi er altså kosmisk bevisstløse. Og når man nå taler om utvikling, om vi skal begynne å tale om utvikling, så logisk sett så må jo det være noe som utvikles. Og ifølge Martinus så er det levende vesene som utvikles, og som også tar aktiv del i denne utvikling. Jeg skal nevne at alle tekster er på svensk, men jeg prøver å forklare på dansk. Og at det er levende væsener som udvikles, og som kan opleve udviklingen og deres resultater. Så her ser vi jo så, det er levende væsener, sådan som Martinus har forklaret det, at vi har et evigt jeg, og vi har en evig oplevelse og skabeevne, og så har vi de forskellige grundenergier,
som bildar hela den hela den skapade världen. Och vi ser också den kosmiska strukturen. Men korset är också symbol på det fullkomna, alltså det eviga och det fullkomna. Så där finns ju ordviklingstanken, men den finns ju mest i naturvetenskap. Jag tror inte det finns någon religion som har en förklaring på en kontinuerlig ordvikling. Det finns kun, det kom ju med Darwin, det här att det finns en ordvikling i naturen. Och det väckte ju stor uppståndelse där, att det ville man först inte acceptera, för allt var ju en gång skapat av Gud. Mm. Men vad förstår man så med ordvikling? Ja, Martinus, han för dessa tre begreppen samman. Och det var en av de ting som imponerade mig på mig till begynne med, som gjorde att jag begynte att läsa och fascinerade som Martinus. Det var att han binder samman ordvikling, reinkarnation och det man kallar karma. I verkligheten så hörte Martinus att det här begreppet karma, det existerar alltså innanför Östens religioner och teosofi. Egentligen så tror jag att han begynte att broa årets skämnedannelse. Så karma, det var för det att andra människor som han snackade med, som var gott kända i det här andliga rättningar, de brukte ordet karma. Ja, det kan man så gott bo, tänkte Martinus. Mm. Men det kan ju också föra tankarna lite förkert. Ja, den ordvikling som Martinus berättar, det är att vi ordvikles från ett tillvärdelsesplan till nästa tillvärdelsesplan, trin på trin. Vi har ju för exempel innanför antroposofin, så vitt jag har förstått det riktigt, är ju tanken att ett människa är alltid ett människa. Vi har aldrig någonsin varit dyr, tänker det. Och plantorna existerar i sitt rike och dyren i sitt rike och människorna, de har aldrig någonsin varit dyr. Men Martinus förklarar ju hur ordvecklingen har funnit sted från mineral till planter till dyr och till där vi är nu på väg till nästa tillväxtspel. Så är det intressant att se hur Martinus ordvecklingstanke förhåller sig till naturvetenskapens ordvecklings. Man kallar ju det den biologiska evolution. Och jag kommer närmare in på det senare, för det är inte riktigt detsamma. Så man kan spöra sig, är det den fysiska leme som förhandlas genom ordvecklingen? Alltså man talar ju om våran livet har uppstått på jorden med någon form av mikroskopisk cellväsen och efterhand det har varit i havet som livet uppstod och så senare så har det kommit upp på land och så har det utvecklat sig i många forskliga bänar. Det har förekommit dinosaurer på jorden för exempel. Och det finns inte mer och så har det pattedyren tagit över och så har det finns också fåglar och insekter och så vidare. Men de talar alltså om det fysiska leme och om de olika raser, hur det har utvecklats. Martinus talar om att det är vi själva som går igenom alla trin i utvecklingen. Där finns ju en oändlig variation, men principerna, det är detsamma. Så det är en mental utveckling. Och utvecklingen är också interplanetarisk. Det är inte kun på jorden som det existerar levande väsen. Det existerar levande väsen överallt i universet. Ja. Och utvecklingen, det kan gott vara att man har utvecklats på en klode och sedan fortsätter sin utveckling på en annan klode. Mm.
Så det är, man ska alltså inte tänka så heliosen. Nej, alltså man tänker att det är kod jorden. Alltså vår planet som det där är så. Ja, här ser vi så Martinus symbol. Vargen mot lyset. Om man ser på den onnöste räcke här så symboliserar ju det de forskelliga trin i utvecklingen från mineralriet genom planteriet och dyreriet. Och i mitten av dyreriet så begynner det som Martinus kallar det jordmänskliga utvecklingsstadiet, som i verkligheten är den andra halvdel av dyreriet. Vi är istället dyr biologiskt sett. Men så har vi en mentalitet som är forskellig och som är mycket mer utvecklad än dyr, för vi är på väg till den nästa utvecklingsepoken, det riktiga mänskeriet, som inte finns ännu på jorden, men det finns på många andra ställen i universum. Och så visar ju Martinus att det är detsamma jag, vi har allesammans varit med i alla de här trin. Vi kommer alltså, det begynte med mineralriet som var en förberedelse för uppbyggningen av det fysiska lemmet genom planteriet, hvor planterna begynner att äna något av den yttre världen. Och så kommer vi in i dyreriet och så befinner vi oss här i slutningen av dyreriet på väg att bli riktiga människor. Men bär vi det hela så är det detsamma jag och detsamma upplevelse och skäve än. Så det är individerna som utvecklas. Ja, men så kan man då tänka, jag ska inte gå in på detalj på alla forskjelliga ting på symbolen. Så jag håller mig kun till det här tre räcker. Men så kan man säga, ja men är inte detta identiskt med den biologiska evolution? Den understå räcker. Nej, det är det inte. För det, jag först ska säga att en oändlig variation. Så det är ju inte det att vi har varit alla de dyr som finns. Det varierar sig i det oändliga. Men principen, alltså det är ju den mentaliteten som utvecklas i följd Martinus. En var individ utvecklar sin mentalitet och sin tankeämne. Men naturvetenskapen tänker ju så att det är lemmarna, det är kropparna som utvecklas. Och så menar de att det är inte någon individ som utvecklas. Det sker alltså en utveckling som inte någon individ får uppleva. Det är alltså en utveckling för att de menar att rasen, den dyriska rasen i sig själv, önskar att utveckla sig och klara sig bättre i kampen för tillvärelsen. De tänker inte att efter kampen för tillvärelsen så kommer vi in i en ny epok. Och vi ska lära att samarbeta, vi ska lära humanitet och kärlighet. Men de tänker kun på kampen på tillvärelsen. Och den som klarar sig bäst i kampen på tillvärelsen, den kan utvecklas vidare. Så allt det sker för det att man ska överleva. Och så utvecklas alltså livet. Men det är ingen som önskar detta. Det utvecklas kun i rasen. Eller så säger de att det är kromosomerna och generna som vill det. Men hur kan kromosomerna och generna vilja en utveckling som ingen någon har glädje i? Jo, individen själv som önskar förbättrade organismer och lemmar som passar till den mentalitet man utvecklar. Så mentaliteten kommer först och lemmarna börjar efter. I följe naturvetenskapen är det tvärt emot. Det är alltså lemmen som kommer först och därför utvecklas mentaliteten. Och den har inte någon mål, för det kan utveckla, alltså det är inte någon kvalitativ utveckling. Det kan utvecklas framåt och bredvid och mänskligheten kan försvinna. Det är Limaia, det är naturen som bestämmer allt. Så det är viktigt att se denna forskare. Och så har det där med interplanetarisk utveckling. Det betyder ju att
vi har måske ikke alltid været på denne planeten. Vi har kommet ind til denne planeten i en epok. Og det betyder, at det organisme, leme, det har udviklet til en nivå som gjorde, at vi kunne komme fra en anden klode. Og det passede, altså, inkarnationsbetingelsen, altså, vi kunne fortsætte udviklingen på jorden. Det betyder, at den individuelle udviklingen, den kan ske hurtigere eller langsammere end den biologiske evolution. Så det ikke er samme tid, og det ikke er det samme væsen. Lemene er jo redskab for individer, for levende væsen. Så det er en vigtig forskel. Så vad innebär utvecklingen? Ja, det är ju att vi, det har jag allereden fortalt, från mineral- och planteriet genom dyreriet och fram till det var vi står nu. Och Martinus beskriver det som en invigelseprocess från primitivitet, mod, intellektualitet och kärlighet. Och utvecklingen, den har inte stansat, den fortsätter. Det är inte sådant att utvecklingen är i naturen och nu sker det inte något mer. Den fortsätter, men det drejer sig inte så mycket längre om kampen för tillvärelsen. Där finns en överjordisk plan för mänsklighetens utveckling. Och planen är ju det att vi ska få kosmisk bevissthet och vi ska upprätta ett internationellt världensrige baserat på den nya kärlighetskulturen. Ja, en intressant ting är ju att vi har behållit vår lemestyp genom, alltså, för halvdelen av dyreriet. Det är liksom, I känner den gamla Volkswagen-modell, de här bilar. Och I vet gott att år efter år så var det den samma typen. Men nu finns den ju inte mer annat än som om man har speciella önskar. Så, men på samma måde kan man säga att när vi begynner att bli upprejst och få lära det här ebetillståndet så behåller vi den samma kroppstyp. Det betyder att vi kan inte längre avgöra var vi står här i utvecklingen. Vi har inte någon häle. Vi har inte någon, det är som så att vi har päls för det, så ska man säga, ja, där har vi primitiv människa. Så det är inte så nämnt att avgöra var man står henne i utvecklingen. Och det är ju gott på en måde, för ellers så kan det missbrukas. Så vi har alltså en biologisk evolution, det där är som legemen. Vi har en historisk kulturell utveckling. Och det är ju det som man studerar i historien och kulturhistorien. Och så har vi ett värt människas egna utveckling innanför en inkarnation. Så vi utvecklas ju ett litet stycke i denna inkarnation. Och så utvecklas vi vidare i den nästa. Man kan ju utvecklas hela vägen fram till kosmisk bevis på en inkarnation. Det tar många, många inkarnationer. Så det här har vi tre forskjellige aspekter av utvikling. Men nu ser vi att det är inte så linjerätt alligevel med utviklingen. För det är inte kun humaniteten som utvecklas, det kan vi se. Det finns något som Martinus kallar djävlebevissthet. Utvecklingen leder oss in i mörker och lys samtidigt. Så vi kan se att det onde, så kallt det onde, det växer samtidigt som lyset växer. Det är inte så att först växer det onde och så därefter kommer lyset. Nej, det sker parallellt. Och det är också så att människan befinner sig inte på den samma utvecklingsnivå samtidigt. Alla utvecklas genom alla trinnerna, men blir efter hinanden. Så vi har några människor som är mer primitiva, det är de människor som är fyllda med här
och som kan nämna att dräpa andra och så har vi det människor som icke kan nämna till en gång dräpa dyr och som är kärliga och så vi ser om vi kigger på ord över jorden och över världen så ser vi att människan befinner sig på många olika nivåer. Men det är ju det att vi ska beskäftiga oss med och tänka, var står jag henne och är jag mer ordvecklad än den? Så det kan vi inte vidare. Men man kan se att, ja, jag kan nog nämna ett exempel, att de här talibanerna i Afghanistan, för exempel, det är ju inte något tecken på någon högre mänsklig ordveckling med den tanken, med den formen för politik som de för. Där kan man se att det är stor forskel mellan de civiliserade länder och några andra länder som är efter i utveckling. Och så sedan kan man ju generalisera på de enkelta människorna, för det är ju vitt forskel för ett individ till en annan. Men vi ska alltså huska att till begynna med så ska mörket kulminera. Och det gör det i form av det som ett djävulen bevisat. Dyrene, de kan inte finna på att vara så onda som människor. Alltså när man när de fabricerar alla dessa våben och allt det som ödelägger och som dräper människor och dyr och som ödelägger infrastruktur, så är ju det rent djävulbevisat. Alltså man bror sin intelligens i mörkets tjänst, i egoismen och hädets tjänst. Det kan dyrene inte. Alltså de dräper kon för att de behöver att överleva. De dräper inte för det, ja, man kan ju säga att det finns några ulver som gott kan finna på att dräpa många lamm och sådant. Men i allmänhet i dyreriet så dräper man för det man ska ha något att spisa. Men människorna, de kan bo sin intelligens. Så det är alltså hos oss människor som den dräpande principen kulminerar. Men samtidigt ser vi ju ett Kim, begynnande stråle och nästekärlighet som växer fram i världen parallellt. Det ska ju finnas bägge aspekter. Så vi är en form för sfinxväsen och vi upplever den här domedagen, kan man säga, det är en tidsepok där mörker ska kulminera. För att människorna ska bli motiverade att utveckla sig fram till lyset genom lidelseerfaringar. Ja, jag har allredan fortalt att det är så forskelligt, alldeles forskel mellan människor på jorden. Så det är något som är längre bär vid utvecklingen, något som är längre fram. Men alla människor har det samma värde. Det har alltså, utvecklingsnivån har inte med värdi att göra. Men det är ju en kontroversiell tanke, för man tänker att vis människorna nu är forskelliga och utvecklade, så kan ju det inte vara livet ha samma värdi. Men det kan det, för det att man kan ju inte se om ett barn som är 5 år att det har mindre värdi än en vuxen människa. Det är konforskelliga, eller man säger att en gammal människa har mer eller mindre värdi än unga människor. Det är kun forskelliga aldrig. Ja, så kommer vi in på det här med karma. Och det har ju vi hört om i andra östliga religioner. Och man har också hört det inom den kyrkliga kristendomen. Alltså inte begreppet karma, men samma tanke att man ska straffas. Alltså hvis man gör något ont så får man ett straff. Äntligen blir man dömd till helvete eller... Och vi ser också i de östliga religioner så tänker man att gode, om man gör någonting gott som man upplever gott, så får man god karma, så kommer det tillbaka. Och jag har sett i östliga länder att de offer till godarna. För exempel, jag har sett hvordan de kom till en buddha-staty och så kunde man köpa sån här majtynt blädguld och så kunde man putta det på buddha-statyn. Mm. Och så var det liksom ett offer. Så tänkte man att ja, man hade också konstiga pengar. Alltså, icke riktiga pengar, konstiga pengar.
och man kunde bränna de pengar, så tänkte man, så får man riktigt pengar istället på. Så det är det här, alltså en form för gengändelse, men det är offertanken att hvis jag ger någonting till godomen så får jag något annat istället för. Och det finns ju också många som säger att något av det vi gör ger karma, men allt som vi upplever är icke karma. Den tanken finns också. Och det passar också att Martinus har några otälelser på han säger att för exempel att Jesus blev korsfästet, det var icke hans karma. Men på den andra sidan så kan vi icke uppleva något som helst som vi icke har skapat. Alltså det är därför det heter skäve och upplevelsesärenden. Det är det, alltså allt, om jag så beveger ett finger så har det en verkan i hela universet. Man kan inte göra något som helst, man kan inte tänka något som helst som inte kommer tillbaka. Så vi skäver ju hela tiden vår livsupplevelse. I framtiden. Det är vi själv som sitter vid rådet och styr. Det är inte godomen, men jag försynligt kan administrera vår skämne. Men Martinus har ju rätt när han säger att det var inte Jesus karma att bli korsfästet. Ja, han hade inte bro för den. Han behövde inte några lärare här på jorden. Det var inte för att han skulle lära någonting eller få lidelseerfaringar som sådant. Som han blev korsfäst. Så det var inte hans karma. Men självfølgelig kan man inte uppleva något som man inte någon gång har sänt ut. Och det visar Martinus på denna symbolen att allt det vi upplever som evig väsare, det går i kretslöv och det kommer tillbaka i den samma kombination av energier. Och några energier, det har en lång bana. Och nu har en kortare bäne. Så det avhänger vad vi har bråk för. Så några av det som vi har skapat det kommer mer hurtigt tillbaka och någonting för längre tid. Så livet är inte något som man köper en lott och så håper man att man får en gevinst. Allt är logiskt. Och Martinus talar ju om detta i kosmisk kemi. Så han bror begreppet kosmisk kemi, att allt vad vi gör det är som stoffer som har en bestämd virkemål. Och man kan också bo i skäbnedannelse. Men så har han alltså adopterat det här ord karma och så. Det är från östen. Men det är inte helt detsamma som de tänker med karma. Och det är viktigt också att förstå att allt det mörka och obehagliga det kommer inte från den yttre världen. Det är det vi själva har skapat. Men det kan ju ta lång tid. Något av det vi tänker och skriver här och nu kommer måske inte tillbaka för många inkarnationer senare. Och där är försynet med att administrera. De vet lite precis. Når noe skal utsettes, ja, de skal ikke komme nå, for det har de ikke brug for nå, det kommer senere. Og noen ting, ja, det kan komme igjennom, for de har brug for å lære det, for å komme videre i utviklingen. Men det er ikke forsynet som skaber våre skrevne, det skaber vi selv. I minste detalj. Och därför är det inte någon annan som kan förändra min livssituation och min skäbne än mig själv. Om jag förändrar mig själv och min tankemåde så förändrar jag hela min livsupplevelse och min omvärld. Jag möter andra människor, jag möter andra omgivelser. Och här ser vi så hur Martinus ser på inkarnation. Alltså vi har ju reinkarnation på östen, men där tänker man ju sig att man gott kan bli ett dyr i det nästa liv om man inte passar på. Alltså om man är oartig
Eller så kan man födas nästa gång som måske ett svin eller som en ko eller ja. Så det har det inte nog med ordvikling. Men Matteus säger ju att man kan inte springa fram och tillbaka i ordviklingen. Man ordviklas trinn för trinn. Och det ena trinn bygger logiskt upp av det föregående trinn och nästa trinn. Så det är en kontinuitet. Och det har det inte i östen. Och där finns ju också tanken att man måste buddhisterna när det gäller om nirvana och så vidare, men så säger det att man kan alltså, det kan ta tid att komma till nirvana och någon gång så går man tillbaka för att begynna förfar igen och så avhängigt av ens tanke och handling. Så det har inte ordvecklingstanken integrerad i reinkarnation. Men här ser vi alltså Martinus symboliserar i mitten här det levande väsenet. Det befinner sig i ett nu-ögonblick. Alltså alla kan säga att vi är här nu. Men det här nu, det bevisar hela tiden. Så vi kan inte få fatt på det. Så är det nästa nu, så är det allerede dåtid. Och så är det framtid. Men så har vi den gula farben som symboliserar dödtid. Och så har vi den gröna farben som är framtid. Det är skräckt att visa det här för Martinus Genbro farverna. Det har inte något som helst att göra med det riktiga människoriet eller visdomsriet i den form. Och det har heller inte något att göra med att det är feminina väsen i dödtid och maskulina väsen i framtid. Så det visar att man ska inte blanda samman Martinus Broer det här farver på minst tre forskjelliga mål. Det är inte grundenergina, men det är symbol på dödtid och framtid. Och så ser vi att det levande väsen upplever livet fordi att det är en massa skrävneboer som är sent ut, som kommer tillbaka. Några kommer tillbaka i det samma liv. Och några har behov för flera liv och kommer tillbaka. Och några kan vara i 4, 5, 6 liv innan de kommer tillbaka. Och då kan man spöra sig, var någon kommer det så tillbaka? Ja, det är avhängigt av vad vi har behov för i vår individuella ordvikling. Så det finns en pedagogik i livet. Det är inte så att det är kaotiskt. Det är Maja, vår norr. Man upplever det och vår norr. Allt upplever vi lige precis i det ögonblick vad vi har behov för det. Och när man får några obehagliga karma eller lidelse tillbaka så är det för det att nu är det tid att lyftas upp till det nästa trin. Och hvis det blir utsatt så är det för försynen menar att det har inte behov för den att lära det lige nu, det kommer senare. Och det är ju liksom, jag är ju musiker och jag skulle inte sätta, om jag har en student som ska lära att spela klaver eller någonting så begynner jag ju inte med en Beethoven-sonett till nybegynner. Alltså allt ska ju ha en pedagogik och man lär efterhand. Så det är intressant det här att för exempel naturmänniskorna, de har ju behov för att jäga och fiske för att få med. Och det är ju inte sådant att, ja så tänker jag försynet, ja de dräper dyren och det så de ska nog ha sin karma där så blir det omedelbart dräpt. Fordi de har jäget eller fisket. Nej. De får lov till att leva ut lige precis de tankemålen, alltså den mentaliteten som de har. För ellers vill ju man springa något över i utvecklingen. Livet är inte kun utveckling och uppdragelse. Det är också underhållning, säger Martinus. Vi ska nyla livet. Alltså, livet är kärligt. Det är inte kun lidelse.
Så vi ska passa nöje på det. Det är inte där som det finns inom puritansk krets att man ska leva asketiskt och man ska måste straffa sig själv och allt möjligt. Vi har lov till att nya liv. Ja, men så är ju det att när vi förvandlar mentaliteten så har vi en massa ting som vi har tänkt och skapat tidigare som vi måste ha vuxit fram. Vi har förlatt det bredvid oss. Och då finns ju egen mening att man ska uppleva det som man har vuxit fram. Alltså man får inte medicin från det som man är helt beredd för. Det tjänar inte någon förmån. Och här har vi alltså, Martinus kallar symbolen syndernas påläggelse. I verkligheten existerar ju det ingen som helst som med synd. Alltså synd, det är ju ett primitivt begrepp. Man tror att människorna liksom kan förfalla. Men alla handlar ju ord från sin mentalitet. Ingen kan vara högre utvecklad än man är i värt ögonblick med hänsyn till vem man vill bli i framtiden. Så syndernas förledelse betyder kun det att vi kan alltså påsynet kan stansa de skämmebor som vi själv har sänt ut, som vi inte längre har bror för. Och här har vi så att igen, det är den violette farven som symboliserar det levande väsendet i nutid. Och så har vi därtid. Och så har vi framtid och så ser vi att utvecklingen går trappvis, trin på trin. Och så är det någon som sänder ut en skäbneboe som kommer tillbaka i det samma liv. Och så rammes man av någonting principiellt detsamma. Och så ser vi att här kommer en skäbneboe som sträcker sig över till det kommande liv. Nu är det här för kortet, så det är inte nästa liv. Och, alltså, det är fler liv. Det är inte kon 1, 2, 3. Alltså det är massvis av liv, men det kan ju man inte tegna på en symbol. Så man ska inte förstå det sådant. Men i kommande liv så kommer den här skäbneboen tillbaka. Men undervejs så har det levande väsen utvecklat en humanitet och kärlighetsämne på andra mål. Genom andra lidelseerfaringar och genom andra skäbneboer. Så här kliver vi kun på en speciell skäbnebo som kommer tillbaka. Så ser vi att den här humaniteten som Martinus har tegnat som en inre ill. Vi ser flammorna. Och det är ju den högsta ill. Det är alltså den sympatiska ämne som Martinus kallar det. Eller den högsta ill. Det är det som bestämmer var vi står här i utvecklingen. Vad med humanitet vi har. Och vad man är polotvillig vi är i verkligheten. Mm. Så här har vi det illflamma som förhindrar att skämmen kommer helt tillbaka. Den rammer oss, men något är det blir förhindret. Och längre fram i utvecklingen så blir det än mer förhindret. Och så till sist så blir det helt eliminerat. Så finns inte den. Så vi har alltså ett överskott av skäbneboer som aldrig någonsin kommer tillbaka i denna utvecklingsspiral. För vi har inte behov för det längre. Ellers vill ju det vara som man tar ju det kända exemplet alltid. Hitler ville bli dräpt lite så många gånger som han har mördat. Eller som han är ansvarig för människor som han har mördat. Men sådan är det inte. Själv Hitler vill bli ett kristusväsen. Och där finns inte någon kristusväsen som inte har varit linade Hitler. Martinus också. Jesus också. Alla har gått igenom detsamma för att bli detsamma. Så vi ser här. Lär oss säga att man här dräper ett annat människa. Så i nästa liv så har man utvecklat en viss humanitet. Så man blir inte dräpt, men man blir måske beskärd. Man blir rammes måske av en våldsom överfall.
och kommer på sykehus eller det sker nog. Men här, visst det var en längre tid, så rammes man inte av någon våldelig i det hela träet. Det blir mentellt våld istället för. Man blir måske bakträdligt och kikar ner. Och det är alltså förtynnet drapskarma. Och när vi kommer här så har vi inte längre behov på det, för vi kan inte nämnas och göra det ordet. Så blir det helt upplöst. Men så kommer det tillbaka i en automatisk form i begynnelsen av den nästa ordvecklingsspiral, för att sätta ordvecklingen igång i mineralriet och i planteriet. För planterna de kan ju inte finna på att göra något ont, de har inte den kapaciteten. Men de ska allihopa utvecklas för att komma in på det fysiska plan. Och därför ser vi också att träna de fälles och man plockar blomst och det ödeläggs. Mm. Det är ju nödvändigt att det kommer igång det hela. Så då har man då för den överskottskarmen. Ja, vi har ju behov för kunskap. Och det är inte nog, menar Martinus, att vi länges födelsemässigt efter kärlighet. Vi må ju också vilja, vad är kärlighet? Och om vi inte har kunskap så kommer vi oundgåeligt att göra feiltagelser. Så någon tror att vi kan gott utvecklas kun födelsemässigt, vi har inte behov för det teoretiska analysen. Så. Men så finns det alla fallgrober där som man kan falla ner i. Det är massor ting som vi inte känner. Det är liksom att man skulle gå ut i trafiken och så säger man, jag har inte behov för att lära det här tegn, det här skilt och sådär. Vad betyder det? Det är lika mig, jag kan köra bilen. Så. Men så vill vi att man kör mot rött lys, man gör all möjlighet, man kör mot ensrättade grejer och så vidare. Så där finns många ting. Det är inte kun att man blir mer födelsemässigt utvecklad. Man ska också lära. Varför ska man inte lära livets lov och känna? Mm. När man lär i skolan biologi, man lär matematik, man lär historia och geografi. Så säger man, ja, det är inte bra för att veta vad Danmark är på kortet. Eller vad USA är, det är lika mig. Så vi är här nu. Eller vi har inte behov för att benytta en navigator eller GPS. Så, jag kör så må vi se. Alla vägar går till Rom. Så. Nej, alltså vi har verkligen behov för att vila hur livet är strukturerat och organiserat. Och detta behov det växer med humanitet. Men det finns många rättningar som menar att det inte är nödvändigt med all den teorin. Begreppet kärlighet, som om man har studerat Martinus, vill man att det är någonting mycket större än förälskelse mellan man och kvinna. Vi ska älska alla. Och det är inte paringssympati, men det är en sympati som är oavhängig av kön. Och till alla levande väsen, till naturen, till godomen. Så där finns människor är mycket förvirrade i ögonblicket. Världens frälse, om man nu ska tala om frälse. Vi hörde ju Jens igår att det är inte någonting, man kan inte frälsas. Man kan inte frälsas från synd. Det finns inte någon synd, som man kan inte frälsas från något som inte existerar. Men man kan säga att man kan bli räddet eller frälst på den måden att man får en dybare kunskap om livet och livets lov och den kosmiska kemi. Och det är alltså nödvändigt för att världen ska förändra sig och för att man själv ska kunna förändras. Därför blir ju kärligheten ett omsvidenskapligt forskningsobjekt. Någon kan synas att det är märkligt att det är nödvändigt att videnskapligt studera någon sådan som kärlighet. Det är ju kun att man följer
varme och kärlighet så är det nog. Nej, men vi ser ju också att det är många kluder i världen. Det är skilsmässor och det är många fungering på det sexuella området. Så det visar ju att kärlighet är i verkligheten något helt annat än kun att man blir förälskad. När jag var lille, allerede när jag var lille, tänkte jag det att det Jesus talar om i Bibeln, den kärlighet, det är ju inte detsamma som att man ska giftas och få barn. Alltså det är två forskjelliga ting. Alltså inte något ont sagt, det ska ju födas människor, vi ska utvecklas, vi ska reinkarnera, så det är gott nog att det kommer barn till världen. Men det Jesus snackar om, det har ju inte med äktenskap att göra. Det visste jag allerede då, men jag hade inte någon som jag kunde snacka med den gången. Ja, det kosmiska bevisstet, det är ju en förutsättning för Martinus alla analyser. Kan man tänka sig att det existerar kosmiskt bevisstet? Kan man tänka sig att det existerar ett högre bevissthetstillstånd än det som vi har i ögonblicket? Kan fiskarna föreställa sig, om det nog kan reflektera, att vi har en bevissthetstillstånd som de inte har? Kan de föreställa sig något högre än det de själv har, eller andra dyr? Nej, det är ju en hypotes som man kan tro på, eller som man kan synas det verkar logiskt sett att existera. Att vi har inte kommit till ändpunkten ännu. Det finns mer. Ett bevissthetstillstånd ligger så högt över mänsklighetens nuvarande ämne till att förstå. Och så kommer den nästa tanke, det är att alla orden ontelse vill komma att uppnå kosmisk bevissthet. Alla. Det finns inte någon som blir förtappt eller någon som kommer som i den kyrkliga kristendomen. Alla kommer att uppnå kosmisk bevissthet. Och så kommer nästa tanke. Är det möjligt att vi här på jorden har haft gäster från högre världarna som har haft kosmisk bevissthet, som har inkarnerat här för att de har en speciell mission? Ja, det gick ju rätt många. Det var någon som spurte Martinus någon gång. Känner du inte någon annan som har kosmisk bevissthet? Nej, jag ville bli mig glad om det fanns någon som jag kunde snacka med, men det finns ju inte. Men ifölje Martinus så hade i värsta fall Kristus kosmiskt bevissthet. Så han var ju inte hemmahörande här på jorden. Han inkarnerade för en annan värld här på jorden för det att han skulle påbegynna den mission som vi nu ser är vidareförd. Och Martinus hade kosmiskt bevissthet. Igår så snackade vi om fanns det då inte andra som hade kosmisk bevissthet? Ja, om det är någon som har kosmisk bevissthet så är det för att man har en högre, alltså en världens inlösning. Men spörsmålet är om det har funnits andra. Alltså för exempel Buddha hade helt visst fått någon kosmisk glimt eller något, men om han hade permanent kosmisk bevissthet, det kan vi inte vila. För det var så långt tillbaka i tiden och det har måske förvanskats i utvecklingen. Det är måske inte det som man i det kallar buddhism som var lige precis. Det vet vi inte något om. Och när det gäller Mohammed så hade han i hvert fall inte kosmisk bevissthet. En man och en kvinna kan inte få kosmisk bevissthet. Man kan inte få kosmisk bevissthet som man eller kvinna. Så om man ska först ha blivit förvandlat till ett dubbelpolisväsen. Det är alltså en förutsättning. Visst det har förekommit i tidigare förhistoriska kulturer människor med kosmisk bevissthet. Det kan så vara.
Men det kan vi inte vinna något om, för Martinus beskäftar sig egen med förhistoriska. Vi har ju det här med Atlantis och allt möjligt om det nu. Men det var ju en form för gästekultur på jorden. Det finns inte här på jorden i ögonblicket. Den nuvarande kultur, det är mänskligheten som i fällskap ska utveckla sig fram till kosmiskt bevisst. Och därför är all kulturdannelse har det förmålet att alla människor ska hjälpas fram till kosmiskt bevisst. Ellers är det inte någon nytta med att någon påstår, ja det var på Martinus tid som kom någon så. Nu är jag liksom du, Martinus, jag har kosmiskt bevisst. Ja, gott nog så Martinus, jag sa det inte bo på mina böjer. Och det var också någon som var så, men nu är jag 12 år gammal och jag har ständigt inte fått någon kosmiskt bevisst. Så det kan missförstås på många mål. De analyser som Martinus fortäller, de ska ju bekräfta vår styrelse, födelse och tillfredsställa vår önskan eller krav på logik. Och det är det som avgör om vi är mottagliga eller inte. Alla människor är inte mottagliga, för de har inte de mentala förutsättningarna. Men alla vill bli mottagliga. Nu är det något som någon kan stussa lite av eller bli överraskad över. Det är att alla orden omtäger sig kommer till att studera kosmiska analyser. Mm. Och orden kosmiska analyser kan man i sista ända inte uppnå kosmiskt bevissthet. Alltså det är nödvändigt att lära livets lag och kunna. Man kan inte springa det över, man kan inte få det på andra mål. Det finns ingen höj och vetenskap på jorden. Och det vill inte komma någon höj och vetenskap. Ja, det vill komma detaljer. Alltså vetenskapen vill komma in på det andliga området och utvidga allt det som Martinus i detaljer. Men det kommer inte någon annan världensbildare. Det är denna världensbildare som är tillsträckning nog för att vi kan utvecklas hela vägen fram till det målet att bli fullkomna människor. Och det gör vi genom talentskapelse. Det finns ju talenter som man kan utveckla inom några få år. Alltså man kan för exempel lära att köra bil. Det tar inte så lång tid, det kan de flesta. Det kan också människor som lever i nästa naturmänniska civilisationen kan lära att köra en bil. Men så finns det andra talenter som kräver många inkarnationer. Alltså det finns talenter inom vetenskap och konst. Var man har bott för flera inkarnationer. När man först tänker man att man önskar att lära något nytt och så begynner det alltså att bli en mental aktivitet och till sist så utvecklar man något som Martinus kallar talentkärne. Och den talentkärnen, den övertar styrningen av det som man är vidare lär. Och den finns i överbevisstheten eller det i X2, det vill säga i skrev- och upplevelsesämnen. Där finns massvis av talentkärnor. Allt det som vi har lärt genom alla tider. Det finns uppbevarat i form av talentkärnor. Som i verkligheten, men det är lite filosofiskt eller esoteriskt, men det att det i verkligheten levande väsen i mikrokosmos. Eller på det andliga planet. Men alla talenter går genom tre stadier. Alltså. Det begynner med något som Martinus kallar ä-stadiet. Det betyder att man är intresserad av att lära något nytt. Och man prövar lite till att begynna med. Och så nästa stadium är b-stadiet. Det betyder att man tränar och övar sig. Och så till sist blir man bättre och bättre. Men det är inte fullkomligt ännu. Och så kommer C-stadiet, får man behärska det ena eller det andra som man har lärt. Och så till sist blir man genialisk innanför det fält som man har lärt. Man är måste inte genialisk på det hela taget i andra fält. Men lige precis i det fält som man har tränat, där blir man genialisk.
Man kan gott se att man har kosmisk bevissthet inom för det fält, för man kan inte komma längre. Men att man är kosmisk bevisst, för exempel i videnskap eller i konst, betyder inte att man är kosmisk bevisst på alla fält. Så man ser i nästa inkarnation så ska man lära det man inte har lärt. Alltså det som, så ska man inte fortsätta. Om man en gång har blivit geni på ett område så är det andra ting man ska lära. Om man tar till, för exempel den geniska komponisten Beethoven, så vet vi gott att han kämpade med många sidor hos sig själv. Han hade alltså ett humör och ett temperament som han var olycklig på många områden, men han var geniell inom det musikaliska fältet. Så kan man tänka i det nästa liv så förhindras han måske att beskäfta sig med musik. Så är det andra ting som han ska utvecklas. Och försynna sig till att han kan på. Men det med talentkön är intressant, för den övertar den funktionen så den blir automatiserad. Och vi kan se det med den här bilkursen, för det är ett enkelt exempel. Alltså man kan ju köra bil och tänka på andra ting. Man kan köra bil och lyssna till Martinus föredrag. Och man kan lyssna till musik och man kan snacka med ett människa vid sidan av. Det är för det att man tänker inte mer. Vad händer i gas och vad händer i brems och hur ska jag växla i gas? Om man nu har en gammal rapsbil med gas. Nej, det är sådan det verkar. Det man har lärt, det kommer automatiskt med tiden. Och så behöver man inte gå genom alla det trinn för det att det har blivit automatiskt. Det hela. Och sådan är ju det också med kärlighet. Vi ser också alla levens funktioner som vi har. Hjärtat som banker och mäven som fördöjer mäden. Alltså om vi har någorlunda god helbred, men det är inte säkert, alltså det kan ju ske en massa ting att man, med sjukdomar och så vidare. Men normalt sett så är ju det talent som vi har övat genom många, många inkarnationer. Och som helt passar sig själv. Så det finns ju sådana talenter som sträcker sig över många, många, många liv, lång, lång tid. Men så har vi kärlighet. Det kräver också övelse. Men man ska ju passa på, det är ju det att nu ska jag gå över mig och vara kärlig. Inte på den måten, men man kan begynna och tänka sig om. Och man ska måske tälla till 10 eller jag vet inte. Eller man kan sova gott om natten och så tänka vilken beslutning ska jag ta imorgon. Man ska måske vänta lite eller... Så man kan vi kan arbeta med oss själv, men vi kan inte lyfta oss själv i hårt. Det kan vi inte. Men, så jag menar att det viktiga är först förstå, var står jag henne lige nu? Vad är nästa trin? Man kan inte få lyfta sig. Det är liksom en gartner i ett drivhus. Han kan ge vann till plantorna. Och se till att det är tillräckligt med sollys och gödemedel och att det är goda betingelser. Men han kan inte begynna att träcka i blomsterna eller plantorna för det ska också hårdgöra. Allting har sin rytm hos. Så vi kan inte omedelbart få kosmisk bevissthet och det är gott att vila, att vi har evigheten på oss. Själv menar jag att man ska inte ha travlt och tänka att man ska få kosmiskt bevissthet. Men man kan gott pröva och bli lite kärligare, lite mer tillgivande och så vidare. Men om man gör det för mig så blir man måske någon sorts robot som man tror att man blir mer kärlig genom att man finner på att göra en massa ting. Eller om man är för slö. Så får man det också måske dåligt, för man följer att man ger glipp. Alltså alla de dåliga sidor kommer orden att man prövar och behärskar tingen. Men
Ja, till sist har vi det med godsbegreppet. Att hela vår yttre värld, vår omvärld, är ju kosmiskt sett ett och detsamma levande väsen. Allt det vi upplever är godsmanifestationer. Så det är ett och samma universella väsen. Hela livet är alltså en växelverkning